på fjärde plats med 18 poäng. Startnummer 287, Hanna Everbring. Då ska vi strax presentera medaljörerna för den långa klassen Body Fitness, plus 168 cm. På tredje plats med 14 poäng. Startnummer 308, Therese Berglund. Andra platsen hade 13 poäng. Ettan hade 8 poäng. Silvermedaljen går till startnummer 295, Karin Samuelsson. Vi har således en vinnare med 8 poäng. På första plats hittar vi startnummer 296, Maria Hasselmark. Maria. Sådär, upp med bockarna. Sådär allihopa. Klockan 14.30.